Jag tänker visa hur man gör när man ska skapa en matris. Du kan gå på skolbank om du vill. Du går på fliken matriser och du skapar en ny matris. Du skriver en titel. Beskriver lite grann runt den här matrisen. Det här är ingenting som kommer visas för eleverna utan enbart i skolbanken. Koppla den mot grundskolan. Den här riktar sig mot eleverna i årskurs 4-6. Jag kan skriva en liten inledning i matrisen. Kanske vårt arbetsområde eller de här förmågorna som det handlar om. Eller vad det är som är tänkt att de ska göra i matrisen. Att både lärarna och eleverna eventuellt ska gå in och göra en bedömning. Så, då har jag kopplat in det. Då kommer jag in i själva matrisen. Och här kan jag då lägga att här är det alltid från början tre nivåer. Jag kan ändra om det här. Jag kanske inte vill att det ska stå nivå 1. Jag kanske bara vill att det ska stå en pil för att visa på progression. Så. Och jag vill kanske inte heller bara ha tre stycken nivåer. Jag kanske vill ha 4. Så en ny nivå tar jag. Här har jag en rubrik. Så jag skriver rubriken här. Här har jag en aspekt. Vad är det för förmåga som jag ska mäta? Vill jag skriva någonting utöver mot den? Och här kan jag om jag vill koppla in den mot våran kursplan om jag skulle vilja. Jag hamnar i kursplanen. Det kanske är i matte. Det är just kanske någon specifik något kunskapskrav eller någon förmåga på något sätt som vi mäter. Det skulle också kunna vara helt enkelt att jag tar en del från syftestexten. För att visa på vilka förmågor det är. Kommer jag nu på att oj, det där varit fel. Det här är ju syftet och det här är kunskapskravet. Jag vill inte ha kunskapskravet. Då tar jag bort den kopplingen. Och här skriver jag de olika nivåerna. En progression helt enkelt för de här nivåerna. Och jag sparar som utkast. Sällan är det bara en aspekt som man vill mäta eller visa på. Utan jag väljer att klicka in en ny aspekt. Och så skriver jag något där. Och så gör jag samma sak. Så på det här viset så kan jag alltså bygga upp matrisen. Om jag drar, nu har jag Google Chrome. Om jag drar den här då får jag större ruta om jag vill kunna se bättre. Jag skulle också kunna om jag ville lägga till en ny rubrik. Här kanske står orientering och här nere så står det bollsport eller någonting. Jag kan också ändra om nu var den här aspekten nederst. Jag kanske vill ändra om så att jag får flytta upp den. Så då går jag på pilen här. Klick. Och då flyttas den upp. Jag kanske kommer på att den här aspekten vill jag ta bort. Eller hela den här nivån vill jag ta bort. Då klickar jag här. Ta bort. Jag tar bort den permanent. Så helt plötsligt så har jag bara tre stycken nivåer kvar. Så den här kan man trixa med hur mycket man vill. Och jag sparar som utkast med jämna mellanrum. Jag kan också gå in och granska. Nu just nu så ser matrisen ut på det här sättet. Jag kan stänga. Och när jag känner att jag är nöjd med den här så väljer jag alltså att publicera den här. Just det, nu håller jag på att glömma något jätteviktigt. När jag har klickat i här så måste jag ju välja ett ämne. För annars kommer inte den här matrisen att dyka upp i omdömet under ett visst ämne. Så jag måste markera att det här tillhör kanske fysik, kemi och biologi till exempel. Då kommer den här att visa sig i alla de omdömena, matrisen. Nu kan eleven gå in när jag publicerat den sen och tilldelat och även läraren och klicka.